Välkomna till Malmö konsthall och Luca Freys utställning Från dag till dag. Luca Frey är en konstnär som är baserad här i Malmö sedan 20 år tillbaka ungefär, men han kommer ut ursprungligen från Schweiz. Och i några av hans verk så är han väldigt inspirerad av Bauhausskolan, som var en skola i Tyskland för ungefär 100 år sedan, där man var inriktad på arkitektur, konst och formgivning. Och det här verket som vi tittar på, det kallas för Workstation för Marianne Brandt. Och Marianne Brandt var en formgivare, en metallformgivare i Bauhaus, som först utbildade sig på skolan och sen blev lärare där. Och så här såg hennes arbetsbord ut, att det var som rundade former. Och det var för att man kunde jobba på ytan och sen kunde man fösa ner allt skräpet här. Och så hade man en påse där man samlade upp det. Och Luca Frey har tagit fasta på den här formen. Han har skapat borden som är skapade av 3 stycken likadana former. 2 stycken i kryss som är underredet och sen så en skiva ovanpå. Men han har också använt de här formerna i målningarna vi ser på väggarna. Där har han lagt formerna, ritat av dem och sen färglagt de här mellanrummen som blir mellan formerna. Och 3 målningar har han gjort här och de är färgade i metallfärger kan man säga. Vi har silver, vi har koppar och vi har guld eller mässing kan man säga. Och nu ska Antje visa lite grann hur man kan skapa hemma utifrån det här verket. Du berättade, Ylva, att det här bordet är gjort av en form i 3 delar. Om vi bara skulle rita någonting nu och använda mellanrumsformerna som blir mellanformen, då kan vi se hur vi kan göra det på ett lätt sätt. Luca Frey har själv gjort en karta över utställningen. Och den ser ju jättespännande ut. Den ser nästan ut som ett spel. Någonting du kan leta upp. Här ser vi det verket som vi har tittat på nu. Där känner man igen formerna. Och du skulle kunna pröva att göra en karta själv. Hemma, av ditt rum eller någonstans där du är. Och så ritar du väggarna och själva golvet och allt man ser. Om du har game hemma så skulle man kunna kanske använda det till någonting. Böja ut det och göra en plattform som kanske kan vara med i din karta. Och du kan också sätta ihop flera game. Haka i dem i varandra. Så det blir som en rad. Och om du färgar papper och tejpar ihop, kanske du kan sätta fast det på gamet. Här är en lite större game, som en kvadrat. Och om vi skulle rita av gamet på ett papper. Kan man ju välja om man ska ha det, göra det som är inuti också. Vi kan ju ta en av de gluggarna. Och sen flyttar vi det. Och så stoppar vi det så det blir liksom former mellan gemen. Som här blir en ruta som inte är öppen längre. Då kan vi måla den. Och så stoppar vi den igen någonstans. Fingrarna i vägen. Vi stoppar den här. Det blir också lite som en karta. Gör vi en till. Om man istället skulle tänka att man tar sitt finger för att
man har ju alltid kroppen med sig. Och så kan man använda kanske mellanrummet här. Då får man en vinkel. Så håller man lite mer tätt ihop så får man en kortare. Och så försöker vi stoppa där också. Vi ser. Då kanske. Man får ta olika fingrar och testa med. Det blir så stort där att färglägga. Vi kan ta den här. Då tar vi samma färg. Här har vi en bra mellanrumsform. Och så här är man ju på gång att göra en karta eller ett mönster. Som man inte riktigt har bestämt från början. Som kan växa fram. Om du har tyg hemma så kan du ju göra samma sak där, att du klipper ut gemet till exempel. Så kan du fortsätta att bygga upp ditt mönster.